Okej, första repet på 7 veckor. Jag är på väg till repan. Ska vi se om det är någon här. Den som är här ska få stryk. Fire dragon black. En urior. En man tappar liksom. Sword, axe, bow, arrow. Vart tog han? Där borta. Art. Round two, visa. It's like behind the door. Look, it's very, very, very behind. Very behind. Have fun. Have very much fun. Det är ingenting vi kan släppa ner och kolla vad som händer. Släpp en sten så här, rutan går sönder på bilen. Robin! Ja? Vad är det? Fan vilka jävla... Här är vi! Okej. Här är vi och stämmer. Nu är vi inne i... Lyser med telefonen. Låsen. Slash. Slash. Typ slash. Garderoben. Fast det är garderoben. Vad bra. Tja! Vägar precis vaknat. Jag hörde snacka lite med så jag antar att du snackar med mig så jag har varit lite tillsatt för soffan. Elvis. Alltså, vad snyggt. Har du regnat dig? Forsar. Ska jag veta? Fattar jobbet. Nej, man kunde inte... Det var ju farligt att ta piercing här för att antingen det kan ju... Ja! Metal för fan! Det är fan metal! Ja! Kvar så nu drar vi! Och Robban, hjälten! Vad? Ryck till! I kroppen, bara hela kroppen. Ryck till! Rör dig fort! Gör det igen! Fy fan vad bra det är. Nu är det din tur. Nej. Men du behöver inte visa ansiktet, ryck bara. Nej. Ring till honom, fy fan vad kul. Skulle man fast, Linda, alltså, ryck. Du måste kliva honom. Fy fan vad bra. Nu är min tur. Han är på väg att försvinna. Tysta. Sista vagnen, kolla vi kan få igång det igen. Nej.
Ska du vi gå bak till sista vagnen och försöka få gå in igen? Vi har sett till Alex här. Tja, bloggen! Vi har ingen ström!